Är du stenhård eller får en fjärde chans? Liksom? Nej, man får ingen fjärde chans. Jag har ju haft möjligheten att hela tiden ha välutspillade människor som har jobbat. Jag har inte varit chef för en gruva i Bergslagen där det inte finns några andra jobb. Jag har tyvärr varit tvungen att säga upp väldigt mycket människor genom tiderna. Men det är sällan fel på individen. Han eller hon är på fel plats och alla har kommit väl ut. Så även om det alltid är en chock att bli uppsagd för det är det, så brukar det sluta bra, både för företaget och för individen.